Hallå tomten. Vad gör du? Vad gör du här idag? Idag ska jag hälsa alla välkomna till årets julmarknad här i Älvängen. Klockan 12. Då bryter det hela ut med massor av härliga grejer. Klockan 12 på söndag eller? 12 på söndag naturligtvis. Då är det då jag är här. Och sen ska jag till Coop och vara där i 2 timmar. Du är på turné nu. Ja, nu är jag på turné och jag har ställt mina renar och varit igenom för att det är så dåligt med snö så får jag ha jul på kärra. Kan du berätta lite mer vad som kommer hända här på söndag? Vi kommer att ha massa underhållning från stora scenen här. Med Lucia-tåg bland annat, från dansstudion och lite uppträdanden och sång och musik och härlig underhållning. Och lite lotterier också kanske? Jajamensan, vi har ett handla och vinnlotteri. Ett stort lotteri där första priset är 15 000 på Colorama. Och andra pris är Beijer och tredje pris är på manufakturen. Men ingen snö kanske vi får eller? Det ser lite mörkt ut på den fronten. Det ser lite mörkt ut men vi kommer ändå kunna garantera änglar. Alltså? Jajamensan, vi får besök av Pontus Dahlberg och Sebastian Olsson från IFK Göteborg. Så de kommer att sitta på Kockmalin mellan klockan 12 och kvart i 1 och skriva autografer. Ja men det låter ju kanon och tomten, det kanske är de här änglarna kanske vill ha en autograf av dig istället. Ja, det får de gärna, jag ställer upp i alla väder. Ja. Det är saken är klar.